Textverktyget i SpeedGrader är lite bökigt att förstå sig på. Jag ska ta och visa några trick. Börja med att välja textverktyget och välj sen vilken färg du vill anteckna i och vilken storlek du vill ha på texten. Och sen klickar du där du vill att texten ska börja. Och så är det bara att skriva. Om du nu vill ha en ny rad, då funkar det inte att trycka Enter som vanligt. För när du trycker Enter så kommer du ur textredigeringsläget. Utan istället så håller du nere Shift och trycker Enter. Shift, Enter, så blir det en ny rad. Det som händer när du skriver text i det här verktyget är att din text lägger sig som ett lager ovanpå arbetet du håller på att bedöma. Och det betyder alltså att hur mycket jag än skriver här så kommer alltså inte den här bilden under och flytta på sig. Om då inte texten får plats riktigt bra så får du helt enkelt flytta din text till en annan del av sidan. Och det gör du när den är markerad. Om du för muspekaren över så ser du att ute i kanterna av den här textrutan så får jag ibland den här fyrpilen. Och när det finns fyrpil, då går det att klicka och dra hela textrutan till en annan plats. Om jag nu klickar utanför så är den omarkerad och vill jag markera den igen kan jag klicka på den och flytta den till ett annat ställe. Och en sista sak som hänger samman med det här att texten lägger sig ovanpå. Om du vill ladda ner arbetet med kommentarer så ska du ladda ner det med den här filen. Då får du en PDF där dina kommentarer ligger i ett eget lager. Lycka till med textverktyget!